Känner ni igen den där zoomen? Hemma hos Opel-fantasten. Vad är gärnventil? Ska vi byta den då? Ja. Inte EGR-en. EGR-en får vi byta någon annan gång. Nu ska vi byta SCV-ventilen. Jaha, okej. Det är sånt om mig så mycket. Men han är här bakom mig i alla fall. Jag kollade ju liksom vart sitter den och så tittade man på lite dokumentation och såg att men den är ju lätt att nå. Så tror man att den sitter längst fram. Men den sitter ju liksom långt bakom någonstans. Och jag är ganska kort så jag når inte riktigt. Så jag får lägga mig ner och sträcka mig ner långt in i helvete. Så här bakom någonstans. Ja. Och jag har ingen, vad säger man, ingen riktig insektsnyckel med dragskaft. Så det får bli en skruvmejsel med bits. Jag tänker så här att läkaren har sagt till mig att jag inte får anstränga mig så här. Hur många timmar tror vi det här tar? Ingen kommentar får vi se, så kan vi avslöja det i slutet av videon. Eller ja, vi kanske till och med ser att det är mörkt ute sen. Jag kan till och med avslöja nu att det kommer ta minst 20 timmar. 20 timmar? Ja, men jag når ju fan inte. Ja. Jag vet inte riktigt vad jag kan bidra med mer än att skratta. Glada tillrop och heja på. Gud vad duktig du är, det som ändå försöker. Är det någon som har en billyft så kan vi ta det underifrån. Kan man det förresten? Nej, men sån skit i det. Inte en jävla aning. Men nej, vad fan, om vi, den är inte så jävla tung så jag tycker vi lyfter lite här och så. flat tire. jag tyckte det var så kul när du... Du skriver bara, ja, punka också. Ja, trevlig helg liksom. Heja livet. Ja, kommer hem glad att det är fredag. Kör upp på gårdsplanen, stänger av bilen. Men nej. Jag kommer få, jag har ju ett litet minispärskaft. Ja. Helt dönöjd då. Jaha, skitbra ju. Jag vet vad jag tänkte. Hej. Hur vet man om man ska byta en SCV-ventil? Ska vi visa hur det låter? Låter som en riktig traktor! Ja, en riktig fas 2 typ. Ja, det gör jag verkligen. Jag har startat tomgången. Så där ska det ju inte låta! Det är Messi Ferguson! Nej, det är fritt. Det är frisk. Det är inte frisk. Det är Opel. Nej. Det är Opel. Ja, det är det. Nej, det är Isuzu. Det är Isuzu. Ja. Isuzu diesel. Alltså, ja, men det är klart så fan låter så här då. Tar till de medel man har. Finns det någon mekaniker som gör sånt här på, vad ska man säga, by the book? Det gör det säkert. Det tror jag. Jag tror att majoriteten lätt försöker tatta meka och även om man jobbar på bil eller vart man jobbar. Lätt. Sakta men säkert. Ja, fingerfärdighet. Ja. Som sagt. Jag har hört att det går hem. Ja. Om man skruvar till laptop i halva sitt liv så har man ju lärt sig att arbeta med sådana här små jävla skruvar. Men stora skruvar i små utrymmen är man inte riktigt van vid. Ja. Lite mjölk till armen på det. Jag älskar att man alltid blir så förbannat anfodd när man ska göra liksom, ja men något sånt här. Ja, men det är ju liksom inga ansträngande direkt. Men lik förbannat blir man anfodd, varför är det så? Puls 290. Oh. Okänd anledning. Ja, men typ. Bara eldar i musklerna och bara, ja. Det här är mitt liv nu. Typ. Det är det jag accepterar. Första bulten. Ja, jag tänkte att nu var vi snart klara här. Nej, det var första bulten. Vad tog det? En kvart. Så jag får vara vakthund. Hej, jag blir. Jag skulle vilja säga att 50% av jobbet är färdigt, men... Ja, med tanke på att du fick den en skruv. Ja, precis. Och det är två skruv. Ja. Men sen, du ska ju få tillbaka skiten sen. Ja, precis. Så
här ser man ut. Ja, men vad fan är det där? Så här ser man ut när man är riktigt koncentrerad och kollar rakt in i själen på en bil. Håll käften. Har den här bilen någon själ? Nej. Vi ser det, för du kollar rakt in i... Dumma inte. Se med ett öga liksom mellan alla slangar och jävelskap. Är vi klara snart? Vad glad jag är att jag frågade om du ville vara med. Det glädjer mig. Visst gör det. Ja, din närhet, den sprider sig med glädje. Jag är så lycklig över ditt sällskap, Rasmus. Tack så jättemycket. Varsågod. Och ungefär nu så tar vi en 2 timmars reklampaus. Ja, men vad fan. Jag trodde du skulle ära mig. Nej, din jävel. Vi har fått ut 2 bult. Det har tagit en halv evighet. Nu till det roliga. Nu ska vi få ut den här jävla ventiljäveln också. Då ska vi se här. Men vet du vad vi kan prata om sen? Kaffe? Ja, varför jag inte har en bil. Varför har inte du en bil? Ja, och ska vi ge en... Du, vi gjorde ju en röstning, eller röstning, på YouTube. Så tänkte jag att, vill folk se en sak? Så jag tänkte att vi kan göra en update på det också. Har du sett den röstningen? På community-tabben kom ju upp sån här, typ det här olika inlägg och sånt där. Ish. Den har jag fan missat helt hållet. Alltså? Du vet att jag har ett liv. Vadå? Har mina följare ett liv? Nej. Förhoppningsvis. Jag har följare. Du är nog den trognaste även, tror jag. Jag är bland de första om ett annat. Ja. Slå det. Vad plockar fram den här jäken nu då? Ja. Nu spårar det. Nu spårar det. Nu är det någon som avlider där ute. Jag har bara vakten. Wow. Så var det flög den iväg? Nej då. Jag släppte trycket. Kom igen då. Jävel. Hör ni? Ingen aning om man hör det, men det låter som någon visslar ifrån motorn. Varför säger vi fortsättning följer och så bara plopp 2 sekunder senare så plopp. Men här är en, vad sa vi, SVJ? SCV-ventil. LCV. Det var någon jävla, nu har jag tappat på förkortningen i alla fall, men det är någon jävla vakuumventil av någon anledning. Det luktar ju inte gott då. Nej, det är noll lukt där. Ja. Men då är nästa fråga, vart fan har jag gjort av den nya? Jag köpte den för typ i november månad. Den ligger någonstans i garaget. Och jag har fått ut den gamla. Det är alltid något. Det tog bara, ja, så lång tid då inte. Ja, 40 minuter kanske. Nej. Hur är det? Nej. 20 minuter tror jag. Hur lång är videon? Det är 20 minuter här. Ja. Men fortsättning följer, ska vi hitta den nya ventilen. Vad sa vi precis? Precis. Det var andra gången vi gjorde det. Fortsättning följer. Got it. Det var första gången du sa det, det var liksom bara, åh, här är det. Ja, den är ny jävel. Den ser likadan ut i alla fall, och det är ju bra. Fast inte fuktig. Ja, inte fuktig och full med dret. Jag ser för någon stämmer rören så får jag glömma. Får jag se den? Se om midjan startar inte. Så, hur har du, hur är din plan? Hur är det liksom attack pro, alltså attack plan? Samma procedur fast bakvänt. Eller? Men jag kan 100% säga att om du försöker få dit den där utan... Jag skulle tänka så. Nej, ja. Men den sätter ju på direkt här. Ja.
Vad... Ja. Undrar vad som händer om man startar bilen nu? Ja, jag får massa sådana grejer jämt. Undrar vad som händer. Förstör man någonting? Jag vet inte. Ska vi pröva? Ja, det är din bil. Eller så är det att det inte går för att det blir liksom att det måste ha kontakt eller något. Jag har ingen aning. Jag är på annars. Det är nog inte jag. Jag är lite för feg på det. Nu är det en sån här grej också. Och så smörjer in fanskapen också. Nu så ska den in där utan... Sätt ingen press. Utan att tappa någonting. Vi har bara en packning och en O-ring. Tappar jag en av dem då... Då skrotar du bil. Nej, då låter jag det stå. Då blir den här Ecotec-motorn gratis. Bilen blir jävligt billig. Just den här sorten utav bras. Jag har börjat prata med sig själv när man skruvar. Jag borde ta betalt för att kommentera naturfilmer. Jag hörde ett skrik när jag skulle leka med din dotter. Rasmus! Hjälp! Färskaft! Man hör lite konstiga ljud när det blir koncentration. Hur går det, pappa? Ja, hur går det, pappa? Ja, undrar jag med. Hur går det? Får jag frågan en gång till? Jag skickar ut dig i huvudet i snön. Jag lövar dig. Okej. Okay. Det går då. Nu ska vi se. Nu jävlar. Nu sitter han. Som är du häst. Så, den som har skrivit en gissning på dryga en timme och... Nej, vi har hållit på i... I 55 minuter. Tror du det? Ja. 55 minuter. 55 minuter för att få den en sån här. Och få tillbaka. Och tillbaka, ja. Men vi har inte startat bilen än. Shut up. Vågar vi starta den? Sanningens ögonblick. Startar han överhuvudtaget. Nej. Anna? Nej, jag sa var för snabb. Det är ju traktorn. Diesel och grejer. Men... Mina händer är typ 3 minusgrader kalla. Det är ont. Vet du vad det vankas då? Kaffe? Ja. Oh. Nej, men han låter bra i alla fall nu. Jag vet inte än. Nej, just det. Det kommer ju efter en stund. Ja, jag tror bara att... Ja. Nu har du sparat 2 500 i verkstadskostnad. 2 500 eller? Jag fick ett estimat på 5. Va? Och deljäveln och kostar mig 700 spänn så bara... Ja, jag kan göra det själv. Oj! Kolla ut! Ja, välkommen till Mullsjö! Välkommen till Mullsjö! Säkra Mullsjö! Ja... Jag vet exakt vad André tänker här nu. Vadå? Tänkte jag. Försök nummer 2. Tagning 2. Vad fan? Du har stängt av till pinnen. Vad är frågan om? Inte helt. Nej. Tabbe. Tabbe. Gör det igen. Tagning 3. Wow. Tagning 3. Nu utan antispinn. Denna gången utan.
Hurray! Ja, jag var en grop där. Kom igen då. Nu, jösses. Ja, ja, en ganska ovanlig känsla att alltid åka bredvid. Alltså? Ja. Jag hatar att sitta bredvid. Nej, jag med, för jag mår alltid illa. Så det... Jag vet inte. Jag vet inte. Jag behöver köpa en bil. Men jag vet inte. Jag satt ju 80% på aktier. Jag bara ploppa ut dem. Nej, inte nu i den här börskraschen. Nej. Snacka om att gå back. Jag har inte gått så mycket back faktiskt. Ja. Lite komiskt ändå. Vänta nu. Det kommer. Vänta! Det kommer. Du fan ökar nu. Ja, det vänder snart. Jag går snart. Sluta vara så negativ här nu. Nej. Ja. Jag åker skjutsen. Det är jädrigt konstigt att inte kunna köra sin egna bil. Eller ja, jag har ingen bil ens gång. Men jag tänker att vi kan ta en sväng uppe vid lägenheten och prata lite om det. Ja, men som sagt, vi sålde ju A3an och fick 55 000 för den. Hade nog hoppats på att få lite mer. Men hur som helst, den är inte våra bekymmer längre. Den ska bli en epa, har jag för mig att den skulle bli. Lite ja, blandade känslor. Göra en epa utav min bil, men ja, det är inte mitt bekymmer. Jag har fått pengar för den, så är det. Men hur som helst. Jag tänkte så här att om jag sätter typ. Inte allt, men jag satte ganska mycket pengar utav de 55 på aktier. Och fonder och sånt där. I hopp om att kanske kan köpa någon lite vettigare bil. Kanske ligga oss runt 100-lappen i sommar sen. Vad tror vi om det? Jag tror att det hade varit jävligt nice att kunna göra det. Eller ska vi köpa typ, vad är det? En E36 kabbe eller någonting. Hade det varit någon kul att titta på? Meka och grejer och ingen AC. Ja, jag vet inte. Jag är ganska fan utav AC. Så, ja. Och nej, jag har inte satt pengarna i chansaktier och grejer. Nej. Nej, det har jag inte gjort. Det är två bra fonder och en vettig aktie. Så liksom, det är inga så här idiot investeringar med de pengarna. För vem vet, jag kanske behöver ha dem. Då måste jag sälja dem och... Ja, då förmodligen inte sjunkit för mycket. Men just nu är det en börskrasch, så det är som det är. Men förhoppningsvis så repar det sig ganska snart. Och förhoppningsvis innan sommaren. Men som sagt, går det att ha en gemensam bil med sambon för en sommar? Så hade vi kunnat köpa någonting kul nästa sommar. För då har man ju hunnit spara ihop massa pengar. Inte massa, men mer. Så jag är kluven. Men sen är det bilkanal. Utan en bil. Det blir också jättekonstigt. Men vi, ja, vi, visst, vi har en bil. Vi har Civicen, det har vi ju. Men... Ja, men det... Ja. Det är lite blandade känslor. Jag hade jättegärna velat köpa en egen bil igen. Men... Vad ska jag köpa som man blir nöjd över? E46. Visst, det är väl roligt att köra så sett. Men den är väl gammal för mig, känner jag. E36 är också gammal. Men E36 kabbe, som jag sa. Kanske, jag vet inte. Visst, jag gillar inte kabbe överhuvudtaget. Men det är en bra investering, tror jag. För jag tror och har sett att de kabbarna har faktiskt slutat sjunka i pris. Om de inte är sketna då. Visst, det är lite lägre kommer väl kanske så sätt. Men om man gör i ordning den. Så liksom, kanske man kan köpa en för. Jag vet inte, kollat jättemycket på pris. Men typ 50. Och har den i två somrar. Kanske kan sälja för 75. Jag vet inte, det är lurigt. Skriv en kommentar gärna så får vi väl se. Och vad, hur det blir. Men i alla fall,
Jag har satt pengar i en aktie, två fonder och fonderna har faktiskt inte gått back. Jo, 2%. Aktien är 10% minus ungefär. Men som sagt, det är ju börskrasch, men det är krasch och krasch. Mycket har gått ner. Men som sagt, jag kan göra en video om, eller en update på det. Men då får vi se om det är någon som vill det först. Annars så skiter vi i det. Så kör vi mer bilprat nästa gång. Så vad tror vi? Ska vi köra en gemensam bil med sambon? Förhoppningsvis så blir det en nice bil, typ 528 eller någonting. Det hade varit nice. Typ F11. F10, vad heter de? F10? F11. Ja, skitsamma, ni fattar vad jag menar. Som familjebil. Eller så får hon sin vilja igenom och köpa en V40. Men då kommer jag köpa en egen bil. Men jag vet inte, allt är så klurigt. Ja, nu det är klurigt att prata en gång, har jag märkt. Men i alla fall, kul dag idag. Mycket skratt. Jag tyckte det var skitkul i alla fall. Så syns vi i nästa video. Så ha det gött så länge.